Det här är ju det roligaste som finns, tycker många med mig. Idag ska vi prata lite grann och visa på QLNs sortiment. QLN har ju varit en fantastisk framgångssaga sedan Mats Andersen startade upp svenska QLN igen. Efter ett uppehåll på nästan 14 år. Det vi lyssnar på nu och som är fantastiskt kul att lira på, det är QLN Prestige 3 Generation 2. En putsning från ettan. Inte stora grejer, men de har gjort väldigt stor nytta. Det här är den populäraste högtalaren i butiken just nu. Den är liten nog att komma in i ett vardagsrum. Den kostar inte som en halv bil. Men den låter nästan som en hel bil, om ni förstår hur jag menar. Här är det då dags för ett litet instick för att prata lite grann om vem Mats Andersen är. Och hur jag känner honom. Det här är en bild från Espresso House, Göteborg 2008. Då har vi gjort högtalare i över 4 år vid det laget. Här föder vi en ny modell. Mats, han ritar, berättar, han pratar, han förklarar, och det är en jädrans tur för en sån som mig som inte är högtalarkonstruktör. Han är duktig på det där och han tycker det är kul att berätta och undervisa. Vi hade också lite kul. Här har vi Nya Varvets snickeri. Det är mer undervisning på gång. Idag så är det QLN som gäller. Här är lite grann om beskrivet om varför man köper QLN. Här är de olika modellerna som finns idag. Dagens övning, det är QLN Prestige 3 Gen 2. Och jag har exemplifierat den med en bild här med en bäck från Alperna. Det är ungefär som man upplever skillnad på de här Gen 1 och Gen 2. Efter att han köpte tillbaka varumärket så har det tagit fart ut i världen. Han har massor av sådana här oerhört positiva och hyllande recensioner i många tidningar. Den här bilden det kommer sig av en kund som har handlat här och som vi känner ganska väl. När P3 kom in, generation 1 alltså, i butiken 2018, så gifte vi ihop den med en Vinnie Rossi och fick till ett väldigt bra ljud. Och då kläckte den här kunden följande devis. Han sa: det här är något som man nästan inte tror på. Det är någon slags trolldom iblandad. Och då tänkte jag, den här bilden kan ju vara lite lämplig för det. Just att högtalarna försvinner och man har ett panorama framför sig. I USA så har Mats hjälp av en väldigt duktig kille, Mark Sosa, Well Pleased Audio, som har gjort ett jättefint jobb där borta. Han drar QLN på mässor, han är med oss i München när vi spelar och så vidare. Man kan ju också berätta att den gode Mats är pristagare i Swedish Hi-Fi Lifetime Achievement Award. En jury utser vartannat år på Göteborgsmässan de som har ägnat ett helt liv i hi-fis tjänst och gjort det på ett sådant sätt så att andra har haft nytta av det också och att varit allmänt framgångsrika. Så här är ett gäng potentater och Mats fick priset 2022. Om du köper en QLN Prestige 3 Gen 2 så har du sällat dig till en familj ägare som är ganska lyckliga, som sitter ganska lugnt i båten, som man plötsligt har fått en högtalare som känns lugn och stabil. Samtidigt, vi sitter nu i ett rum på 40 kvadratmeter. Här går det att spela, så inte som öronen blör kanske, men det går att spela riktigt högt. Och den klassiska frågan med en bra högtalare,
var är subwoofer någonstans? Den kommer ganska ofta från de som inte har hört här inne förut. Och ni vet ju hur det är med hifi-konsult och subwoofer. Det har vi ingen, och det har vi inte i något rum, och det har vi inte haft på 20 år. Det märkvärdiga med de här högtalarna är prisvärdhet naturligtvis, men du får en ljudscen, det som jag kallar för ljudbild. I min bil så kallar man ljudbild för bas, diskant och så vidare, men de kan inget om hifi, så lyssna på mig istället. En ljudbild, det är när du ser var orkestern står, på vilka platser, hur djupt, hur brett, du kan ana hur lokalen ser ut, för det hör du på eko och så vidare. Det är de här högtalarna extremt duktiga på. Det vill säga, du hör inga högtalare. Det du hör är musiken när de spelar in. Om det är rätt uppställt. Du får hela tårtan till halva pengarna. QLM P3 Gen 2 is the shit.